Ja, Robin, du har ju börjat turnera nu. Ja, jag är faktiskt färdigturnerad för det, den här gången. Är du? Har du legat i turné sen? Nej, verkligen inte. Varför inte? Därför det... Jag vet inte, den är ganska liten för det första och... Men hur mycket plats behöver du för att... Alltså, hur går det till när du... Jag vet inte, 4 gånger 4 meter vill jag helst ha, liksom. För att kunna Ja, liksom... precis. Du kanske vill att tjejen ska gå ut i split när du sätter igång? Nej. Jag bara skojar. Men alltså nej, jag har inte haft sex överhuvudtaget på turnén. Det har du visst det. Nej. Du ljuger. Nej. Jag ser att du ljuger. Du ser inte att jag ljuger? Jo. Varför skulle du inte ha sex på... Du har ett hav av tjejer framför dig. Ja, men vi har aldrig... Vi liksom bara spelar och sen åker vi därifrån till nästa ställe så att vi hinner aldrig. Men hur tror du att det skulle vara att ha sex i den här turnébussen då, om det skulle liksom hända? Det skulle nog inte vara något vidare faktiskt. Varför inte? Jag vet inte, det skulle kännas så här wannabe rockstar liksom. Bara för sakens skull. Ja, man får väl passa på. Och du var så här, den hetaste killen i hela Sverige. Du kunde ligga med vem du vill. Du kunde bara så här, ligga med tjejer på löpande band en i timmen. Men du sket i det. Nej, men det är faktiskt helt sant. Nej. Jag längtar tills jag ska ha sex i den här studion. Alltså det var ju ganska unga tjejer som stod utanför hotellet. Hur unga då? 13 år ungefär, 13-14. Ja. Vissa var väl äldre kanske, men alltså det är ju... Det lockar inte speciellt mycket faktiskt. Vadå, så du är ingen rockstjärna som sätter på sina groupies? Nej, jag är ingen rockstjärna än. Jag får vänta till jag blir rockstjärna. Kommer du sätta på dina groupies då? Vem vet? Gud, du är så diplomatisk. Japp! Men du, Robin, vilket är ditt drömställe att ha sex på? Jag vet inte, en stor blomstrande äng. Du kommer aldrig bli en rockstar. Okej, på en jordhög. På höskullen. Nej, men du kan bara... En gyttjepöl. Gyttjepöl. Ja. Fräscht. Eller i en helikopter. Ja, Möjligt. men du väljer en blomstrande äng. Ja, det är härligt i och för sig. Tack Robin! Tack Kul. själv. Nu har du varit hemma hos mig och pratat sex. Hoppas att jag får komma hem någon gång och äta frukost med dina päron. Vem vet? Nu är det snart dags för oss att gå på reklam. Men efter reklamen då ska vi prata om hur det är att ha sex offentligt. Missa inte det. La, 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 la.